Kevin Jablinski, sista träningspasset är nu avklarat för veckan. Hur har det känts på naturgräset? Nej, men planen har varit fantastisk. Kjempegod forhold till oss spillere innan vi möter Jönköping borte. Så träningarna och planen har varit väldigt, väldigt god. När du nu inte har gått vägen på de senaste matcherna, finns det en rädsla inför matchen som gör att det kanske skapar en liten obalans och osäkerhet när det väl kliver ut på planen? Nej, men alltså, vi har satt oss själva i den situationen här och det är kun oss spelare med tränarteamet som kan komma ut av situationen. Men det är inte några höga axlar på träning eller inte något sånt. Vi jobbar stenhårt varje dag för att kunna snu det här. Så vi har förberett både fysiskt och mentalt. Vad tror ni att den här kanske förlustsviten beror på? Nej, men det är kanske lite sammanhängande med lite olika ting att vi ligger där och vi ligger och vi känner kanske lite på det, men det är svårt att säga. Vi är från början så var vi 15-16 nya spelare och det tar tid för ting sätter sig. Men de sista matcherna efter semestern har varit en kurva uppåt, så vi hoppas att bygga vidare på det. På söndag ställs ni mot Jönköping Södra. Hur känner truppen inför den matchen? Nej, men vi är jättetaggat. Vi ser jättemycket fram emot den matchen. De ligger ju rätt över oss på tabellen, så vi hoppas och vi går för 3 poäng den matchen. Är det 110% framåt och en jäkla kämpaglöd som behövs? Exakt. Vi tränger alla man, alla på planen. Och vi är jättetaggat, som jag sa innan. Så vi ska ha mycket energi och mycket positivitet, så ska vi ta 3 poäng i den matchen. Är det dags att vända det här nu? Det är dags. Vi kör.